Gudrun. Ja. Din dörr. Lycka till, vi väntar på dig här ute. Jag kommer in om några minuter. Vi ses snart, lycka till. Tack. Oj, ursäkta. Tack gode Gud att du är här. Vi har de väntat länge. 5 minuter sedan började visningen. Vi får inte sumpa det här den här gången, Maria. Vi får inte sumpa det här. Nej. Det här är de enda spekulanterna vi har på den här lägenheten. Och klarar inte du att göra det här, får vi sparken. Klart, ja, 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 visst. Vi kör vårt lilla säljpepp. Kom igen, vi peppar. Vi ska sälja, vi ska segra. Alltså, det här, de här manliga riterna har jag väldigt svårt för, måste jag säga. Får jag föreslå någonting annat? Kom här så här. Visst är det mycket bättre? Mycket bättre. Nu kör vi. Så, var inte nervös nu, gubben lilla. Hej, hej. Hej. Det här är Maria Lindskog, mäklaren som är ansvarig för det här objektet. Lena. Hej, hej Lena. Hej, Jörgen. Hej Jörgen, vad trevligt att ni ville komma och titta. Ja. Vi skulle jättegärna vilja ha en objektsbeskrivning. Ja. Papper är all ära, men det blir ju ändå lite platt. Och det går ju liksom inte riktigt att tala om rymden och tala om kubiken, så att säga, känslan. Ja, får jag fråga, hur bor ni nu? Ja, vi bor i en tvåa, men vi är ju lite ute efter någonting större. Jag pratar med det bli... Ja, inte än. Nej, men det kommer. Ja, vad roligt, hörni. Va? Ja, vi pratades ju i telefon igår och då sa du att lägenheten skulle vara nyrenoverad. Ja, det var nytt då. Ja. Igår? Nej, men när de gjorde det alltså. Ja. Det blev väldigt nytt och fint då. Tyckte de som bodde här då. Men sen är det ju viktigt att var och en som flyttar in ska få liksom ge sin prägel och känna att det här är mina val, det här är den färgen jag skulle vilja välja. Det skulle ju inte jag vilja, inte ni heller säkert, men de förra tyckte det. Och det, den här känslan av att detta är mitt och detta är vårt, det är ju väldigt, väldigt viktigt. Jo, och då är det bra att de som kommer, ni nu, får välja själva, tycker vi. Ja. Valfrihet är ju ändå någonting vi ska värna om i alla lägen, eller hur? Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja. Jag såg någonting här, jag undrar, vad är det här för någonting? Ja, det här är ventilationen. Alltså det är ju väldigt viktigt att vi har en bra ventilation i såna här höga hus som det här är. Det kändes som ni hade velat dölja det nästan. Nej då, inte alls. Det är bara det att det är ju bättre att ha soffan ovanpå än att man går och ramlar i. Det är mer så vi har tänkt. Och då får man liksom luftning under soffan också, så den inte står där och möglar ihop liksom. Man vet ju aldrig vad man spiller i och sådär. Ja, så det är mycket, mycket praktisk ordning. Det är väl en liten specialitet i den här fastigheten rent av. Ett försäljningsargument. En bra och luftig ventilation. Men som sagt, var det var någonting sånt här ni hade tänkt er. Ja, jag blir ju också lite nyfiken då. De nuvarande ägarna, varför vill de sälja? Ja, de skulle ju också få lite större. De hade lagt ut lite. De växte ur den här lägenheten, som man säger. Ja. Vänta lite. Så därför så tyckte de att det var väldigt bra, tyckte de, att de skulle få ut och röra lite på sig. Nej, det där är nog... Ja, men det är grannarna! Nej, det tror jag inte. Jag hatar när det är lyhört. Jag klarar inte av det. Ja, det här får vara. De kanske bara spelar väldigt, väldigt högt just nu. Det kanske inte är så. Ni ska inte gå åt skilda håll, ni två. Inte. Nu ska ni hålla ihop. Ja, men just att det är lyhört. Men det där kan ju ni resonera. Ja, nej, precis. Det, alltså, en del måste ju sätta... Kan ni inte titta på kvällen? Och då spelar man in det på en DVD och sen sätter man och kör på dagen. Här är annars tyst som... I graven höll jag på att säga, det ska vi väl inte säga, det låter ju inte så kul. Men det är ju i alla fall stämningsfullt. För att inte tala om utsikten. Den är ju fantastisk. Eller hur? Detta spegelblanka hav. Och denna horisontlinje som är obruten. Man kan nästan säga att himlen hånglar med havet. Ja. Det är poetiskt, ja. Och det är ju också en kvalitet som man får tänka sig att betala lite för. Jag tycker det är nästan som att man blir sugen själv här på hångla, kan jag.
Ja. Ja, det är väldigt fint. Ja, vi har ju papperna som sagt var inte riktigt klara ännu här, men det går ju naturligtvis bra att vi går iväg till banken och nu hör jag ju grannarna här igen. Nej, nu är det nog så att vi börjar få lite kö här i trappan för att det är väldigt många som vill komma och vad är de här väggarna gjorda av här egentligen? Ja. Nej, men just den här är ju en visningsvägg. Så att den här ska vi ju inte ha sen när ni flyttar in, utan den är ju bara för att visa en nyans som man kan tycka är snygg åt det här hålet. Nu ska vi inte gå ner oss där i några. Vi kan väl titta vad som finns här inne. Vad är det här inne? Det här är ju badrummet och badrummet. Det ska vi så småningom också göra i ordning. Nej, men ja, ni vad är det här? Vad har hänt här? En polisavspärrning? Ja, i badrummet. Det kan ju tyckas vara lite löjligt, men det var så här att det kom någonting i avloppet här i huset som plötsligt stack upp någonting ur toaletterna. Och man visste inte riktigt vad det var, om det var någon djur eller vad det var. Det var några andra grannar som slog larm och då fick vi spärra av här. Utredning pågår. Och det är ju väldigt bra det, så att allting är klart när ni ska flytta in. Då är det ju färdigt allting och då är det undersökt och då är det godkänt framförallt. Så ni kan vara helt lugna. Det är ju fantastiskt skönt att veta. En trygghet när man sätter sig i ett eget bo med denna strålande utsikt. Ja.